Jinx. Hallå, Lord! Jinx Och välkomna till survival stories 3. Survival stories 3, survival stories 3. skit ah, skitsamma hur vi ska göra det men... Eh, eller hur jag ska säga det, men vi kör på. Idag ska vi till Twilight. Vi ska till Twilight. Eh, men... Oh, banan. Banan? Kan man göra någonting med bananer? Kan man kasta bananer då? Kan man äta, kan man plantera? Ja, det här måste jag undersöka nu. Det här, jag blev så, su jag blev så sugen på bananer. Uh, även att jag inte äter så jättemycket bananer alls va men uh, vi ska se här, kan vi plantera en banan? Nej, det kan vi Och Undra vilka jag ger bananer till? Hello birdie. Hello. Uh, men om vi trycker på U då? Vi kan använda den till mat, men frågan är hur vi, hur vi kan odla de här En fermenter, aha Banana split. Vad behöver vi? Vi behöver kakaopulver Vi behöver körsbär, jordgubbar och vi behöver tofu och banan, då får vi en banana split. Ah, det måste vi göra i ett avsnitt! En bananasplit. Eh, helt klart! Eh, vi ska som sagt till Twilight idag Eh, och vi har en sak att testa innan. Mm. Vi har hittat ett sätt att... För jag försökte hitta ett sätt att man kan få ljus eller lightning. Eh, och jag hittade den här. Mm. Och jag vet att vi ska ha string någonstans. Jag tror vi ska ha det här. Så. Den här eh, lägger de två i mitt den har för mig och sen lade man dem så där så fick man Såna här. Frågan är om de här, kan man sätta dem på väggen såhär till exempel? Eller funkar de? Kan man hänga dem i taket? Nähä? Vad gör man? Hur använder man dem då? Uh! Uh! Ingen aning. Här inne är det jättedålig FPS. Jag vet inte varför. Där, just, där gick den ner till 27. Eh, men annars ligger den ganska bra. Men, eh, om vi gör så här då. Eh, hoppa upp, yeah. Uh -huh. Jag vet inte hur vi använder dem. Har jag gjort 16 sådana här i o Oj. Helt i onödan nu. Hmm. Kan vi lägga dem här då? Wow! Stopp där! Ja. Så. Eh. Och i slutet av vårt lilla avsnitt så ska vi öppna fem stycken weapon case. En nummer två och fyra nummer ett. Nummer uno. Eh, äh, fens. Fens. Eh, men, tusen tusan använder man dem här till då? Roop light. Kan man göra någonting med dem då? Så här? man får en stege? Nej. Um, R? R? Då kommer vi de. Men frågan är... Catwalk mod. Alltså jag tror det är en ingrediens i något annat. Det måste vara något sånt. Um, jag skulle haft någonting, jag vet i Ma Majera tror jag det var. Där. Det det är nej, de. Light Wand Chocolate Quest, en sån där skulle jag vilja ha. Eh, som man liksom kan skjuta iväg eh, lampor eller torches. Jag tror man kan göra det med eh, med, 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 vad heter den? Med, mm, vad heter modden? Åh, oh, jag har pratat med Björn om den och eh, UFO om den. Eh, inte Twilight utan är ja, men snälla! Vad heter den? Det är ju de här... Oh. Alltså jag måste, jag måste, jag måste, jag måste. Jag har en grej från den. Där. Thorncraft. Det stod helt stilla i huvudet på mig. Men är vi i hamn för att göra det här? Jag tror det. Den ska vi öppna, den ska vi öppna. Vi har mat med oss där. Vi har den med oss, vi har vingen, glider med oss. De här är ju ingen mening så de kan vi kasta in här, här. Så, eh, goden Lass, så kan vi ta med oss. Den vill jag ha med mig, ifall vi skulle dö så får jag behålla allting. Här eh, har guden en traveling merchant, men det är bara travelling merchant här. Mm, där, crude. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Building one. Nej. Nej, jag tycker vi kör. Vi, vi drar till Twilight. För... Det blir natt. Vet ni vad? Min sleeping bag. Skulle jag vilja ha med mig. Och frågan är vad jag... Där har vi den. Så. För då kan... Åh! Oh, vad hände där? <här> jag har ingen aning. Men eh, vi drar oss vidare mot Twilight. Det är väldigt lite mops ute här och det har alltid varit i spåren här. Jag vet inte varför. Så det är... Mm -hmm. eh, frågan är... Vi satte vi den här, satt här ut, va? Eh, byxorna... Ja, ah, vi, vi är good to go. Där. Och... Sådär ja. Det blir... är Just det, vi börjar ute i vattnet här. Eh, och i förra avsnittet, eller förra vi var här Jag var tvungen att vattna halsen lite. Så var vi ju där borta, ni ser där borta. Då hade vi en liten fight med den där... Eh, eh, inte spindeln, men det är den där ormen. Jag tänker att vi ska gå bortåt dit. Mm, se vad det är här borta. Det är så jävla snyggt Twilight. Jag gillar den här moden. Så vi ska göra en liten utflykt, eh, eller utforskning av den här och så ska vi se om vi kan hitta någonting vi kan, vi kan döda jag vill Men, mm, jag, vill, jag vill ha in i en... Eh... Oh! Oh! Oh tjena! Ah! Vatten! Ah! Sluta brinn! Jag dör. Oh, var det den? White Stone Uncharge. Jädrans vilken tur att vi tog den. Oh, my lord. Um, där. Jag tror att vi... Ganska... Var det här eller? Oh. Den var ju livsfarlig. Totalt livsfarligt säger jag, vi måste sova i alla fall. Um, så. Ja ni ser, jag har försökt sova som bara den där. Mm. Så, passa på att vattna halsen. Då ska vi se, vi ska dra oss uppåt här. Um, det är guld och sådana grejer. Men det finns, oh! Där borta, det är ett snölandskap där och... Vi alla vet ju att i snölandskapen, där har vi svin. Det finns ju faktiskt en boss i, i de här snölandskapen. Det här var en liten kn knin och jag hatar de ljuden. Oh! Vad var det? Och jädrans. Vi är inte in där för det blir så jädrans dåligt. Dålig bild då. Men här har vi en sån här. Oh. Åh, oh, Precis. Aj! Ah, poison. Nej men sluta nu. Ah! Kommer de här snart eller? Snälla ge mig mat för tusan. Mjölk! Så du skulle ha en mjölk, Vad heter det? Mjölk... Uh, puls eller vad heter det? Var är han någonstans nu då? Där kommer han! Och du ditt lilla äckel. Åh. Oh. Ja ah, kom igen då. Aj! Ditt lilla äckelpäckel. Vad är nu någonstans? Vad tusan är jag? Där ute, mitt ute i ingenstans. Jag hämtar mina grejer så ses vi alldeles strax. Ja, sådär. Efter mycket om en vän. efter mycket om oh Ni ser, jag hatar den här snön. Den här snön är en värsta jag vet. Men vi är på plats i alla fall. Ehm, frågan är om att vi ska ladda upp medan vi ändå är här. Jag har dödat spindlarna som är där under. Samtidigt. Ehm, du, du, du. Åh, oh, jag hatar de snön. Jag tror vi ska åka härifrån för det är inte... Oh, oh. Oh, oh. oh. Jesus! Jag trodde jag förlorade dem där. Men vi har dem kvar, eh, i alla fall. Vi fick dem där. Men! Det ligger en liten låda där under. Vi har en liten sån spawner där också. Som vi ska ha... Åh! Oh, en weapon loot case! Rainbow curry, de är bra. Och en bucket och det är en bucket, det är precis vad vi behöver ha. Så. Så har vi den också, men jag tror inte det var något så mycket mer. Huvudet är ju bra, den är ju bra om vi behöver göra någonting. Steel Stil, plate. Vet ni vad vi gör? Vet ni vad vi gör? Vi har ju faktiskt den här. Där vi kan skicka hem alla de här sakerna. Eh, rakt in i... Tjota fräsen. Eh, där har vi en lootcase. Den ska vi också... Vi öppnar den sen också. Eh, så då har vi fem stycken vi ska öppna ikväll. Ikväll. Eh, sen. Men! Hör ni vargarna? Hör ni vargarna? <laughs> jag blev Ja oh, jag hatar det. För jag, jag hoppar in på kartan. Då ser ni här. Eh, vi är... Där på portalen. Vi åkte bort här. Vi är där. Där... Där ser ni en varg. Det är den där. Alla de här röda som är här är vargar. Och nu disponar några. Där är någonting också. Jag vet inte vad det är för någonting. Men... Jag tror han är livsfarlig. Jag tror han hugger. Ser ni där borta? Ser ni där? Ser ni de där snömonstren som är där? Och den här vargen. Och jag vill döda den här vargen. Jag vill verkligen döda den. Men där! Ser ni snömonstren där inne? De går där borta. Aj! Jag sticker härifrån. Det är lava. Det är snö. I can't handle it. No, no. No, no. Jag hatar det där ljudet. Jag hatar även ljudet i... Kommer ni ihåg vildvittrorna i... I Ronja Rövardotter? Ah, fy fasen alltså. Är det som vi letar efter? Kan det vara det? Hmm. I sådana fall kanske det kan vara rätt bra. Den här? Um, det kan nog vara en sån för det... Det är års utanför på det, det, man, det man kan kolla det, det, är att man gräver sig in helt enkelt. Eh, oj, där hamnar vi uppe. Hmm. Ja, lika bra att ta rätt verktyg för, så vi inte får fram dem där. Eh, om vi kollar kartan in här. Är det natt ute nu? Aha. Uh -huh. Så vad är här då? Hmm. Nej. Nej. Uh, jo. Uh, vi är där och det... Ja, vi ser ju ingenting där. Det är en sån till. Det är en labyrint till. Men jag tror att vi ska... Vad är det där? Det är nog bara sand. Jag tror vi ska ta oss, försöka ta oss bortåt här. För jag tror inte det här är en sån här. Så vet inte vi kan gå ner och titta här nere. För det finns vissa såna här kullar, som är... Innehåller mängder, jag säger mängder, med... Eh... Loot. Eller inte loot kanske, men typ Uh, massor med järn, massor med kobbel och diamanter och guld och allting sånt. Men jag tror inte det här, jag tror det här är en helt vanlig... Kulle, för annars hade det varit... Annars hade det varit ihålig här. Oh, jag hör någonting. Oh! Visst tusan är det någonting här. Visst tusan är det någonting här. Aha. Här ska vi se. Vi är spindlar här i alla fall. då Här finns det grejer. Här finns det grejer. Vi har hittat rätt. Så. Åh! Oh! Åh, oh, dödligt. De där tror jag ger eh, massor med... Åh! Oh! Det tändes upp där borta. Såg det? är det som där? Swarm spider! Oh. Stick! Vi måste ha ett ställe där vi kan veta var vi kommer upp också. Vi gör så. Där. Oh, oh Spiderus Erectus, kom hit! Hmm. Oh -oh! Det är du där va? <laughs> kan jag få dig eller? <laughs> Det är en rolig gubbe. Uh, aj! Du, ditt de, de lilla... Vad fick vi för någonting? Kol? Sådana där skulle jag vilja ha. För då kan vi... Eh, det går att göra kolfarmer med dem. Men här ser ni, det är massor med loot uppe i de där. Eh. Men den här var väldigt väldigt liten, så jag tror faktiskt att vi drar vidare. Eh, så, där. Men vi vet att det finns en här eh, vid de här trakterna, men vi drar vidare. Vi drar vidare. Eh, där har vi den. Jag tror vi ska dra över lite skit här. Den, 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 den. Och dum, dum. Du, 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 du. Så. R, sådär. Då kör vi. Vad är det? Det kommer en, en sån att simma. Men... Duplicerade vi den eller? Golden pickaxe. Throw it away! Don't want it. Don't want it. Sådär. Det hade varit ganska trevligt att hitta en sån här... Eh, vad är de heter? Här kan vi titta ner här. Eh, vi kan icke åka över det. Eller? Kan vi det? Ja, ah, det gick bra. Det gick bra. Nej, men en sån... Ehm... Så man hittar de där regnbågefärgade... och eh... oh, vad är de heter? Regnbågefärgade typ en get. Man ska ge dem massor med ull och så bajsar de ut massor med... Oh. Massor med diamanter och lite sådana grejer. RAM tror jag de heter. Jag skulle ge en sån till... eh... Gaming, ufo-softis. I min början av min YouTube-karriär och det failade totalt. Totalt failade. Jag tror jag fick leta upp fyra stycken och det är sjukt de är sjukt ähm, äh, svåra att hitta också. Så det, det sker sig totalt. Det sker sig totalt. Och sen när jag väl hittade en, fick dit en, så disponade de den. Ähm, det är den här. det är någon som är varg här. Ja. det ser jag. vi äh, ska... Åh, oh, det var en kanin! Jag tror det var någon sån svart fågel. Nej! Oh, kolla det där! Där uppe bor jättarna, bor där uppe. Äh, men för att låsa upp det och komma dit så måste man... Äh, man måste helt enkelt döda bossarna i viss ordning och jag vet inte vilken ordning det riktigt är. Oh! Det här höll på att dö igen. Holy-moly. <laughs> det kunde gått riktigt illa där. Eh, det gäller att kolla var vi går, var vi trampar och vad vi gör. Jag tror vi måste äta, annars dör vi av det också. Ni vet hur jag är. Ni vet ju hur jag är. Ni känner mig i det här laget. Eh, det är inte många gånger jag har överlevt av eh, av svält. Nej. inte min starka sida där inte. Det lyser där nere. Det är säkert lava och då går vi inte ner där för då dör vi säkert. Åh, oh, där borta sa en hill till. En hill De här gillade jag. Men jag har ingen som helst aning. U. Hur får vi in en Firefly i dem där? Hmm. Är det här Firefly eller? Kan vi sammanfoga den med den då? Nej. Det går rickig. Det kan inte gå. Och få dem då. Är det här en vanlig grotta? Eller är det en, en sån här drakgrotta? Ser ut som den en vanlig grotta med Men den här har säkert jättemycket sådana i sig en... Massor med loot i den här Jag tror det Men vi ska inte gå in i den än, inte in. Nej, vi ska, vi ska titta runt lite idag Också, där borta är en well Där har vi hus Hmm, är det hus? Där är en sån till! Det är jättemånga sådana och där är faktiskt så vi kan gå ner och du ser det är jättemycket loot Redan, redan innan man kom in i den. Uh, och här ser vi hur det ser ut inuti den. Uh, så om vi, om vi går ner lite försiktigt här. Ja. Så ser ni. Där kommer spindlar, och de där, de är redan dött av idag. Så vi drar, vi drar. Um är det här borta då för något? Då? Det är ett litet hus. Ska vi knacka på och säga hej? Hallå! Bosnien korsning. Men här, kolla! Oh, wow! Wow. Kul! Cool. Det var lava höll jag på att säga, men det var det icke. De här Wellsen... Uh, hmm. Kan inte placera ut den, men kan vi sätta ut en sån här då? Jättelångt ner där. Huff. Huff. Den här då? De här kan vi komma in i. Mm. Tror jag. Där uppe har vi en... Är det en get vi har där uppe eller? Hmm. Vi ska se hur mycket, mycket vi, vi har där. Vi ska ladda. We have to load. Mm. Men jag tror jag har sol. Ja, det har jag. Men den funkar inte riktigt som jag vill. Så. Där. Nu ska vi dra oss uppåt här. Vi ska se. Ja Kommer ner här. Åh. Oh. är erectus. Aj! Där ja. Men är han död här uppe eller? Hmm. Det här, böcker. man ska kasta böcker. Där har vi en sådan Det känns lite som någon redan har varit här och... Eh, där Kolla här. Eller var det jag? Nej. Hallå! Skulle höll jag på att säga, men... Zombert. Frågan är, vart tusan vi ska ta vägen. Vi är ju här borta, här på tallenhem Här borta var vi... Dog, hör för mig. Eh, någonstans. Eh, vi är här nu. Hmm. Mm, mm, mm. Jag tror det är en bra, bra plats att utgå ifrån i alla fall. Eh. Sådär. Så vi glider lite runt här sakta, försiktigt, så vi kan se vad vi... Vad, vad det är för ställe vi är på. Om vi drar här Och titta, där en sån till! Här ser vi rakt in i den här härligheten. Aha. Mm. Har vi något här borta då? Wow. Rakt in i ett träd. Wow. Så. Där har vi... Det brinner där borta. Där. Jag ser den. Den är... Så ja, Har vi här, vi har en uncommon treasure. Vi har stress monster. Och Ender Lily seeds och vi har dem. Knowledge note. Den här kan vi ge till Bjorn faktiskt. Så. Sådär. Vi ska öppna den här. Eh, vi ska öppna allting så här så jag tror faktiskt att... Eh, vi gör så här. så här gör vi. Hämta kartan. Uh, där, vi sätter en liten... Jag tror vi kan trycka B, va? B. Uh, last place. Oj. Last place. Så. Där. Så vet vi det. Och så drar vi hem, helt enkelt. Fabrik, vi ska till spån. Mike mojk. Ja, den är så bra, den modden. Den är så bra. Vi ska häråt tror jag. Så kommer vi bortåt. Man tar sig hem till olika ställen så fruktansvärt enkelt. Så fruktansvärt enkelt. Så, då ska vi se om vi har våra grejer som vi har skickat in hem också. Så där har vi glowstonen, vi har, ja då titta här, där har vi den också. Mm, nice. Då ska vi se, vi ska skicka in lite grejer som vi har hittat där. Den, den här. Stressmost ska vi sätta upp här ju. Ska vi sätta henne där kanske? Så! Eh, då ska vi se. Eh, då ska vi ha en loot crate. Eh, vi ska ha en, en weapon case menar jag. Alltså den har vi hittat. Eh, de här har vi hittat sedan innan, så då börjar vi. Vi börjar med den vi hittade idag. Boom! <skratt> <skratt> Phantom, flawless. Den där är bra. Boom. Longsword, flawless. 18, 7. Så där, jag tror det är en Phantom vi har där va? Det är samma på dem. Nu har jag i och en sig 5 på den också, men... Så den är ju attackad med 14. Ja, ja, ja. ja. Mm, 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 mm. Den som jag hade redan. Oh! Blade, Quality Crude! Uh, nah. Boom! Vad får vi? Vad får vi? Gradient Flawless! Dock! Uh, uh. um, Kom igen! Kom igen! Heartspike! Flawless! 1827! Mm, så tar vi den nya! Weapon Sword, Weapon Case Loot! Bam! Vinesword! Flawless! 1820! Nej. Det var inte många bra svärd där inte. Det var... Jo, det var det vissa. Man, man ska inte säga så jättemycket, men de, de var helt okej. Okay. Vi, ska, vi ska fylla en sån här låda med bara såna här. Och sen har vi Uncommon Treasure. Boom! Vad fick vi? Guld? Potion of poison. Splash-potion of harming. Instant damage. Och 10 guldmynt. Mm. Ska vi, ska vi, ska vi göra så här? Vi ska vara, ska vara lite busiga nu. Vi ska se här. Vi ska ändå lämna, lämna den till Björn. Vi uh, ska se om vi kan kasta den på honom. Ska vi göra det? Jag vet inte om han är här någonstans. Uh, är han här i sitt hus? Eller är han här nere? Hmm. Jag vet att han är in Här är han. Här han. Där står han. vi kastar den på honom? Så. Men, men han ska få den här. Den. Det tog halva livet. Kan det vara något? Hittade i Twilight. Twilight. Tjena. Gött. Så, då sticker vi. Så med dem... Har vi glömt någonting? Har vi glömt något? Mm. Eh, man vill använda den för vissa saker om the end. Mhm, mm I see. Han vill visa ändan. Mm -mm. Det är ju Björn det. Mm. Ni som inte känner honom. Ja, no, det är så han är. Varje dag när man ser honom. Ska han bara visa ändan hela tiden. Jag fattar inte det. Men eh, där ska vi stängt. Så. Eh, med de vanliga orden så ses vi i nästa avsnitt. Glöm inte att trycka tumme upp, släng gärna in en liten prenumeration. Om inte redan prenumererar så släng gärna in en kommentar också för att eh, det är kul att läsa om Jag läser alla kommentarerna. Mm, mm, mm. Kan inte svara på precis alla, men de flesta i alla fall. Mm. Så adjöken fru Jöken. Hejdå!